Jag sa inte att jag tyckte om djuret. Du sa så här, han har korsat det här med en katt. Nej. Typ en katt och ett annat djur. Så att det är perfekta var... husdjursegenskaper. Nej, det är, ja, en katt och en hund. För en hund är mer lojal och en katt är lite mer oberäknad. Man kan inte korsa en katt och en hund. Att den var lika självständig som en katt. Fast ändå så socialt begåvad som en hund kan vara. Lika socialt begåvad. Ja, precis. Just det. Det vet inte du vad det är. Jag sa inte att jag tyckte om djur. Du sa så här, man har korsat där en katt, oh, typ en katt och ett annat djur. Så nej, jag sa inte att jag tyckte om djur. Du sa ju att du hade tyckt om det när du hade sett klippet. Jag sa att jag tyckte det var fascinerande. Man kan inte korsa en katt och en hund. Nej, man kan inte korsa en katt och en hund, oavsett. Jag såg ju själv djuret, du har inte sett det. Jag vill inte köpa en katt. Det vet inte du vad det är. Du har det. Nej, jag har inte det. Nej, det var inte det. Nej.